Jag har här en aritmetisk talföljd som består av sex stycken tal. Det sjätte talet är åtta gånger så stort som det första. Så jag tar och ritar upp och skriver A1 till och med A6. Och så kallar jag det första talet för X och det sjätte talet är åtta gånger så stort, så det är 8 X. Sen så vet jag det att differensen mellan två tal då. Den är lika stor eftersom vi har en aritmetisk talföljd. Och så vet jag att det tredje talet det är 38. Så här då så har jag en differens D som är lika stor dit. D som är lika stor där. Som är lika stor där. Som är lika stor där. Så där. Och då kan jag uttrycka det här talet 38 på lite olika sätt. Här. Det jag kan skriva här då, det är att jag kan skriva att talet 38. Det är lika med det här talet x plus två stycken d, sådär. Och sen så kan jag skriva att talet 38 är lika med det här största talet 8X Minus tre stycken sådana här differenser Tre stycken D. Sådär! Och det jag tänker göra nu Det är att jag tänker göra följande. Nu ska vi se. Jag skriver så här. Och här då Så tänker jag att Jag bryter ut X ur det här första sambandet så om jag tar här då, vi kan skriva här. 38 är lika med X plus 2D. Om jag tar minus 2D där. Minus 2D där. Så får jag 38 minus 2D är lika med X. Och så sen så byter jag ut X här. Med det här 38 minus 2D. Så då får jag ur det här sambandet då 38 lika med 8 gånger parentes. Och så sätter jag in det här. 38 minus 2D. Och så sen har jag minus 3D där på slutet. Minus 3D. Sådär. Så. Nu multiplicerar jag in 8 här i parentesen. Så då får jag 38 är lika med och nu måste vi nästan slå 8 gånger 38 här. Det blir 304 minus 16 D minus 3 D till. Så det jag får här då det är 38 är lika med 304 minus 19 D. Och nu adderar jag 19D på båda sidor. Så får jag 38 plus 19D är lika med 304. Och sen minus 38, minus 38. De två tar ut varandra. Så 19D är lika med 304 minus 38. Och det är 266. Dela med 19 på båda sidor. Så delat med 19. Delat med 19. De två tar ut varandra. Och det, det här. Det borde vara 14. 266 delat med 19. 14. Sådär. Så då vet jag att den här differensen här. Den är 14. Så för att få det här talet då, A2, så tar jag 38 minus 14. Så A2 är lika med 38 minus 14. Då får jag här 24, va? 24. Så där ska det stå 24. Och A1, det är ju då 14 mindre A1 är lika med 24 minus 14 så det är lika med 10. Så där har vi 10. Och då vet jag ju att 8x det är ju 8 gånger 10. Så där har vi talet 80. Och så sen det här A4 det är då 38 plus 14. Så A4 är lika med 38 plus 14. Och det här då 38 48 Det här blir 52. Så det där talet är 52. Och nästa tal A5. Är då lika med 52 plus 14. 62. Vad blir det här då? Det här blir 66. 66. Så jag skriver här då svar. Talen blir 10, 24, 38, 52, 66 och 80. Så där har vi våra sextal.